Bästa utsikten. Men man bokar ju på nätet. Internet? Ja. Vi tog den sista minuten. Tjäna flera tusen. Ja, det beror ju på hur man räknar. Tjänare! Du vet, det gäller att vara lite smart när man är på semester. Betala resan och sen gör man inte av med en spänn. All inclusive. Fattar du? All vadå?